Ja, bilen. Ja, jo. Så när det står x upphöjt till c lika med 40, då tar man bara tredje roten. What? Ja. Jonte? Så x upphöjt till 2 lika med 40, då tar man Jonte? Då tar varför, man bara... Varför har jag en p för? Jonte? Alltså upphöjt till 2, då är det så här, du ska ha 2 tal. Berätta nu Jonte, berätta, berätta. 12 tal som en gick. Mammas? What the fuck? Skärp dig! Oh my god! Nej! Du skämtar! What the fuck? Jag satt och kollade mobilen! Du skämtar! Nej, du skämtar! Du skämtar! Och det där får du liksom för att du ska göra IPSPC'n. Alltså, det är som att du får en mappé och en icon. Du måste skämta, du måste skämta! What the fuck, vänta. Du, jag ska bara kolla en sak. Leon, nu kan du byta ut Auba i alla fall. Han skämtar. Jag vet att det är något prank bakom det här. Nej, han är seriös. Mammas död. Han bara, han sa så här, grabbar. Är du seriös? What the fuck? Pippo vet också om. Oh my god, det är inte alltså, det är fan sjuk, alltså. Holy shit. Alltså, what the fuck, Jonte, vad fan, jag skiljer dig så jävla mycket. Perfekt i ditt lag, Leon. Oh my god, det är inte. Istället för Auba. Ja, oh, verkligen istället för Auba. Åh, oh, fy fan, alltså Jonte. Alltså, vi packar grejer åt varandra. Buttra, Mbappé. Lite... Men varför sa du inget innan jag kom tillbaka för? Nej, ser mig. För vi ville att du skulle inse såhär bara, varför har jag Mbappé i klubben? What? Vi kan nu också få hämta mig. Nej, John. What? Jag måste inte se så här. Jag måste inte se så här. Chilla inte. Oh my god, det blir också kaos. Nej, det är untradeable, men det skiter jag i, för han är det bästa spelet.